Socialize. Nu börjar vi... du tolkepi? Högra ska. Fuck! Ja, nu börjar vi. Jag spänner det av för Nej, vi sen det vet jag. så är så inte annars inte så mycket. To the line. And we're live in 3, 2... Kan det inte? Ja, sen vi Kan man visst inte vara självböga? Efter ni Man kan bara vara dig självböga. Det samma lika. Nej. Det är som... Nej, Jag vet inte galge. efter ni vi. Jag ändrar deras. Pick your weapon! Hetta. Jag smäcker inte. Ska du checka ett landan? Så kan han vara skräpajtje nu? Nu börjar det svarta. Du kan gärna för att det. Nej. Va? Is det så är det? Svarta. Nu är det hästen. Du sagt det lika ut. Ja, men nu det är väl hästen. Jag svarar 8 minuter. Då är det riktigt så. Han ställde också. Jag tror att vi länge börjar nu. Så vad första början. 5 minutes later. Det är ungen ordentlig självböga så är det blowjob lips. Vad säger du? Kan säga det? Blowjob lips. Tror inte så mycket. All minigames, hell yeah. Ja, vi handicap. Jag tror jag är mitt första spel. Tack för bannen. Booty Bay Boardwalk! Booty Bay! Booty Bay! Booty Bay! Booty! Booty! Ja, här. Vi besade ju att nej. Kan bomberna? Kan fucka bomberna? Kan hundan chips nä? Ja, men det måste... Ja, jag chips nä. Jag kan chips där. Fuck. Det är säkert att det är What the hell? Oh, twirl, okej. Why did you buy screen on it? twirl. Why did you buy screen? No idea. Vi sen så klart nu. Nej, det är mamma din screen. Pirates on the prowl! Casting cannons! Jag ska bara se neck för källning. Jag spelar snart vid Pirate Symbol. Ja, han är ju en pirate. Ja. Så... It's time to run the gauntlet! No. Så inte hända långt. Ja. Nej. Ja, måste jobba det. Nice! Ah, du shit! Ja, det är karaktären för jag hoppar. Ja. Kurdo. Jag ser att det skulle bli för att köpa chips eller droppa det. Från chips. Köpa chips. Ja, så när vi slipper... 10 minutes later. Så det ganska första. Ja. Det är nice för att köpa chips. Yar, reach me and give a star. But that path's harder to walk than a large greased plant. Lard, ja. Så 22 figurer som gör go below jobs här. It's time to start this party! Let the game begin! Hoppar och... Sum. Anti-cold landing section. Shake it up. Hetta minns det. Ja, gå det för jag älskar det. Nöjd. Checka det. Ja, det spelar som man säger så här. Så det är så... Go beyond det. Okej, Rose. Jäklar. Så basically vet alla sitt upp flera gånger till spelet det. Ja. Okej, finns det. Det blir det mest awkward moment jag think never. Hur du bäst? För nästan kostar det att just. We're just the mest. Sounds of winner very much. Shameful. Wow. What the hell?
Jävla grej. Espen! Ja. Vidare vid nämligen. Andreas. Ja, på Andreas. Ja, nu Andreas. Jag vill släppa ut jätten. Ja, jag glömmer alltid Espen och fucking Luigi. Det var alltid jätter i spelet. Espen Det är alltid Luigi. Luigi. Espen är alltid Luigi. Det är Andreas som alltid jätten. Det är flera år sedan. alltid Peach. Det är flera år sedan. Han är Get your times, man. Han är inte så longer. Just change. Okej. Det får show det där. Okej, så vi styr det. Ja, han rodar. Okej. Så vi styr det. Styra. Okej, vi styr det. Styra med. Så styr Du styr. Du styr. Och så får vi. Dags som kanske ska Så får vi styr honom. dick joke till det. Stickstå. Styra kan inte färs. Här lägger vi morsen i det. Nej. Han lever för en sån. Och nu där vi... Jag bara står Nej, vi vinner det. Lät zoom third wheel. Nej. Typ vi skulle föra så kött. Kan man fräscha upp Så, där? nej, lever nu. Lever vann. Det är så... Han har varit så trevlig Ja, spelare. det är super intense det är det. Han är så trevlig Det är en mål. Alltså, Levi vinner. Okej, jag vinner. Det är bara ett tåg som var inte jämnt där. Jag körde några på just this där. Levi vinner. Vi kör typ där. Uh-oh. Åh, I fan. watched you. No, that was skammes. We can't go. Men åker vi ju med som vi har tvärfärna. Det är där jag tjatar och reagerar. Oh, nej. Oh. Oh my god. Skallar den inte. I ain't even mad. Tycker att pengar framåt. Så jag har mer sett med pengar. You evil. I'm a Louis! I'm a Louis. I'm a ball. I'm a Boligi. Ja. Kommer för att Ja. Gustav ser ut. Ja. Ja, men så lär du sig Andreas. Där! Där! Jag vet att Gustav ser ut. Nej! Inte där gamla. Det är för ganska. Visst du räknar? Shit, det är läckt allt. Jag är läckt allt. What the hell, man? Ja, vet du det första som jag just passade. Äntligen! Äntligen, Larry. Inte annars borde jag sagt. Här arbetar Vad händer? Det vilken jag alltid lever inte här så det var like när du slår allt käften. jag har 1000 kronor, man! Akkurat, du får ryka. Han är 1000 pengar för att ett som du är. Kort en samling kanske så här. Ja. Shit, dude. It's time for a battle minigame! Okej, ja det är Jesper norrut där. Ja, och Levi. Fuck off. Fuck off, Andreas. Snälla, go big or go home. Jag har ju 20. Jag lever för att vinna det. De går Alltså, det kan nästan gott vara att även det, men alltså... Det hade snöjt. Ja. Sausage. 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 Kan skulle du vet. Ja, det kan du. Stora sås. It's the rules. Fuck rules. Shoot more. Okej, nu måste jag rules. Ska du bara flyta också? Stora sås är shota. Ja, kanske ut man? Två. Jag menar, ja. Ja. Oh. Space Invader. Helvete. Där kommer tatt där. Nej!
på stanna här, jag vet inte hur det kan gå. Fuck! Va? Jag kan inte vänta med det. Det var Jan like. Oh fuck! Check förbi. Jan like. nice. Bye bye. Jag vet att jag inte gör. Du får the anal först. Anal probes. Ja. There's no way out. Blow is revenge. Reverse Santa där. Fucking snowball machine. Kväll. Pojkar. Sjöss. Ja, så. Fett! Ska vi inte skänka? Nej, hon bara just What the fuck, Andreas? Det check ut det. Oh, bullshit! Alltså det får vi göra värre. Ja. Du får köra alla ställen, så är det något chans. Du får ge någon linje ur mitten. Jag fucking fänkar jag nu. Ja. Tvej! Typiskt. Hej, kan du annan? Ja, leave me alone! Han hämtar och kloppar liksom. Det var inte distraherad. Att det lyckas just vill sån känna det. fucking teckna sig från whatever. Så och stilla sig efter från och spela skumpa. Ja. Yeah. Jag tar ju skillnaden där. Nej, hold be the notch. Jag tar ju som spelar. Där tar ju en. Togepi, more like Jokepi. Heyo. Special prize, just for you, my friend. Det could be Togepi, more like Brokepi. side. För enkelt jag ska vara super fucking science. Finns det nu eller? Ja. Läkar den! Nu gör man ställa. Shit! Ow! Snap! No! Det här är bullshit. Who's going with my teammate? Akkurat kör jag. Fuck you. Yes! Oh, fuck you, man. Vår kamratos. Amigos? Amigos? We were never amigos. Jag tror nog Ja, så. Lead world, yeah! Lead well! Yeah. Levi, Lead jag vet så ska visa Lead World. Okej, så Ska visa, det är en infidels här. De byter er. Extra. Vad gör vi? Puss Rolls. Bumper You and your balloons. team was pop balloons. Steering. Accelerate. Diesel. Vad kom i första vi så? Lite pasta. Jo, Esbjörn. Feedback. Och pappa och Kalle. Okej, så må. Du får lite på pappa. Let's go with Papa. Pop you colors. Ballonger. Kom så Pop your Papa balls. lite. Det sitter där. Omgans. Firewire. Vad är det? Improvisera. Det går spårligt, ska vi pressa till Jag vet inte vad det är det. Simon! Ja! Jag tyckte allt att det själver. Det är bra Jag tyckte allt Det är själver. bra ställen så tajman. Du sockar det där. Jag tycker att jag kom. Teamwork! Teamwork! Yeah! Vart får jag tatt det? Så det jag tror att vi ska pressa att live varandra. Vi var blå bilen. Blå bilen. Var vi inte tjej? Nej, vi var... Så jag säger upp det till ska bilderna bara. Axel, Alltså, Axel. ena sekundet till när vi tappade där. När vi inte visste kanske ballonger. Du sa bilen var grejer så det går. Nej. Jo! Vi var Luigi var det blå bilen då. Nej, jag var blå bilen. Han var Det där är Bara grön respekt. Det är så nej. Jag har inte lite annat då. Det stannar inte helt av grejer. Det är som bara blå. Blå bilen är grön. Luigi tröja. Exakt! En tvekgrön tänkloje. Jag får gå till det. I like this. My God! Ja!
Ja! Är det Mario Party TV? Nej, efter Mario Party Game Boy Advance. Wow! Att det kan man inte klara. Att de första räknar sig. Alltså vi går inte att skämta. Det är så rätt tror inte. Det var shit. Fast man ska spela fair, Andreas. Alltså vi stoppar. Bara nättebryande och så svänger man Det ut. var bara bräcka. I did a spur i bussgång. I did a spur i fäktarnästet. You gotta Vad ska start. Ellis ställa fyra kapten här spel? Loser. Nej, det ställer för Luigi. Fuck the Oh fuck so. Luigi just skulle putta. Vem är det två? Oh god. Ja. Ja. Alltså, det är... Alltså, du skaftar alla så. Ah, cool. Ja, det är cool. Okej. Inte här du. Okej, då blir det. Du får fänga den. Vad är Ja! Jag kan bomba så att man lastar sig. Esper, inte ut med igen. Yes. Yes. Hej, jag kunde snurra alla kroppen som man så det var mega cool bara. Startar du bort. Backar. Vi med här och så här. Det är rätt alltså. Det är så mycket pengar. Man ska samla för alla fria och så kräver vi så. Nej! Au! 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 Flygfiskar. Fuck! Ja! Chans är på att fram till det. Nej, nej. Så nice. Jag tycker så långt gör det ju fram till mig. Vi har tagit ut ett. Det var spektakulärt version igår. Jag riggar, vi finns två. Jag tar sträcka. Jag ska stå och släva efter så det är ospräckningen så tar det inte bussen alltså långstan efter den. Och bara du ser det. Kan få Real Team Pink. Så det blir real life and det blir awesome. Hunger Games. Ah! Vi kan inte. USB. Oj, det är en bloodfest det. Det jätteläckt alla vi. Jag lever istället för sniper på blood. Det har inte rätt lev. Så, han lagt rätt till sniper på. Shut up med! Nej, lever länge. Nej! Distance. Du är så sincere Søren, du vet. Nej. Fuck, I spent it. Lever mot det. Bunde. Nej, jag svär. Vi ska tona. Kanske inte stökna. Det är de första kan inte. Vi ser först tvärstök nummer där. Jag får inte hijack. Vi ser på ett värst ut det. Men hvis han tar tvärs in nu så det är vunnet i hålltråd. Kom så spänn. Okej? SV har vunnit den här kameran. Kan ni inte vinna med den? Han har vunnit kväll. Just det. Och så skippa. Nej, vi ska inte skippa det. Det är så coolt. Douglas är alltid happy med. Det är smäller vi tycker om. Det är inte han med den kursen till alltid jävla. Okej. Who will win? Det blir intens as well. 5, 3. Jag spelar taggat pengar på. Åh, det är så att jag kan pengar. Jag har pengar. Jag kan inte köpa. Jag får en trush det. Vad ska Gå så, Espen, ja, du kan. Gå så, Espen vill handla med det. Lava lovers. Lava snicklar. Alright. Fire straight shots and love shots at your fist and score 3 hits. Okay. Han är nu kvar där idag. Love high. Ja, shoot straight, love high.
Och kan vara high och kan vara straight. Oh god. Here, high och straight. Det blir intense att vara. Det är för intensivt. Det är så intens! Jag glömde det. Man får inte can't take it. Okej. Du var grön. Oh shit! Åh, nej! Ah! Oh! Hey, in your face, Lily! Jag blir rädd om jag får en kontroll på sig. Yeah, that's it. Ett lat vinna spel. Luigi har så viktig på oss. Tada! Okej, det här kände. Ah! Oh! Tankar. Oh! Han är så skopad. Damn! Damn! Funkar! Hey, got this one. High five, come on! Yeah, yes! Han är så skopad. Jag är så glad över det. Kom If I just know. Ja, det kan så. Okay, David, this is the best I can do, David. Okej, där med. Oh, Men det är inte under bananen. Men du hover då? Ja, Yes, yeah! Hey, man! Vi ska bli pasta! No! What the hell, Andreas? Lill douchas. Nej, jag hade ju... Hur hon ska kontrollera på henne om Eller man man... kan hoppa ifrån. Skramma! Hur hon ska... Nej! Jag vill onka kontroll. Whatsoever. Jag har inte kontroll. Alltså, det är så direkt. Så jag ska vänta alla minuter. Och han väntar så väntar jag så allt för det. Det är inte hijacka S. Jag måste göra sådana. Det är inte samma till S men det kickar sig. Karma, excellent. Vi fick ställa Nej, visst är nästa spel. Big. Spel detta till Jazz. Nej, Gage. Det är ett annat band i My Jag är Party. faktiskt glad för att det köpte chipset dukt till mig. Golden Stars. Okej, läs vad det ger då, okej? Incomposer. 3 kinds on the way. This style can be first appear. Candy stars. Yes! Dips. Oh! Birdo! Okej, så. Star med Lee. The Green Star. Oh. Det är Esper. Nej då, det är... Titta i grön. Oh! Shit! Oh! Dunker! Oh my god, that's so vinner! Running Star! Det är... Kan du inte långt? Peach! Andreas vann. Andreas fucking vann. Andreas fucking vann! Nu har han alltid vunnit, wow. Ja, men alltså Andreas har ju spelat så det är inte börja. Ultimate Victor. Fuck att det är löj, alltså. Är det spännande Om du med köper är en det plagg värsta? annat man vinner minigames och så. Ja. Så man ska faktiskt ska doa. What? Simon! What? Simon! Betjörs! Jag vill bara tänka. Simon Ena saga. Here, the Han är superstar. Det är ena saga. Still Här är de mest superstar. där! Jag är nutchepeng. Jag är nutchekram. Vilken Simon! Så nice! Vilken man! Finn! Åh, vad down! Jag var tror jag. The losers! Jag är ännu större för loser. Alltså egentligen så att jag vunnit till att det är... Nej. Det var rätt först att du fäsade på Nej. Det var Du inte tatt rätt först. det så. Det var inte rätt först. Ska vi tjäna? Lycklar.